Hjärtligt välkomna allihopa. Fantastiskt att det är så många här. Hur många av er är på ert första seminarium i Almedalen? Upp med en hand. Yes! Det är nu vi börjar. Och vi börjar med ett seminarium som ska handla om miljöfordon, om elbilar. Vi måste sälja mer bilar för att klara miljömålen. Ja, så menar vi inte riktigt med det här seminariet. Men vi menar att vi måste slå ut de bilar som släpper ut mycket och sälja mer av de bilar som släpper ut mindre. Och sen är det ju beteendefrågor, hur vi färdas i samhället, som är en annan väldigt viktig aspekt. Men det pratar vi inte om på det här seminariet. Jakob Lagercrantz heter jag och jag ska vara moderator här idag. Jag ska presentera några spännande talare. Vi kommer att få från Norge Marina Maneas Backum som kommer att berätta om Nissans framgångar, elfordonsrevolutionen i Norge. De är ju världsbäst även där. Vi kommer att träffa en pionjär, Dimitris Fanidis från Taxi Stockholm, ordförande i Taxi Stockholm. Karin Valdén från E.ON som bygger ut infrastruktur för el och gas. Och Karin Svensson Smith, ordförande i trafikutskottet. De som bjuder in är projektet GREAT. Det är det största projektet i Norden för att bygga ut infrastruktur för alternativa drivmedel, el och gas. Som även handlar om de andra frågorna, hur kan samhället hjälpa till? Hur kan man stötta den här utvecklingen? För det faktum är att om man tittar på utvecklingen och exkludera Norge, så säljer vi färre alternativbränslebilar än året innan. Det är någonting som stoppar utvecklingen. Och det går inte att nå 2030-målet i Sverige. Vi har sagt i Sverige att vi ska ha 70% minskade CO2-utsläpp i transportsektorn till 2030. Det går ju inte om vi säljer färre bilar som släpper ut lite. Så någonting måste vi göra. Och Karin som kommer att komma upp på slutet, hon sa: jag vill höra do's and don'ts. Vad kan vi politiker, vad ska vi göra och vad ska vi akta oss från att göra? Så jag tänkte börja med att vända mig till dig Marina. Välkommen upp på scen. En varm applåd. 30 000 Leaf elbilar har ni sålt till norska marknaden minst. Det är över 100 000 elbilar. Berätta vad... vad har man gjort i Norge och andra marknader där det går bra? Vad har de gjort som är rätt? Om du tar lite extra några minuter och ge oss den bakgrunden. Ja, jag kan göra det. Jag kan faktiskt börja med att säga lite om nollutsläppsbilar generellt, eller elbil speciellt, som vi i Nissan jobbar mest med. Jag vet inte om det i publiken här känner till det, men från mitten av 1800-talet och fram till begynnelsen av 1900-talet så var faktiskt elbilen väldigt markant. Alltså det var många elbilar i marknaden. Men på grund av begränsad räckvidd och dålig motorytelse så blev elektriska bilar utkonkurrerade av bensindrivna bilar. Men från 2000-talet så har det varit mycket större fokus på det igen. Och som nettopp som du säger, Jakob, så är det ju nettopp förorensning från bilar med förbränningsmotor som har blivit sett som ett stort problem, både lokalt och globalt, som har varit grunden till detta. I Norge så sa väl politikerna det här ganska tidigt, att ska man få igång det här marknaden, ska man ha en liten sån kickstart och en boost på marknaden, så man lägger förhållandena till rätta för att kunderna ska önska att välja en elbil. Och för att få en kunde till att välja en elbil så måste det vara för det första en ekonomisk gunstig att göra det. Så man måste ha det vi kallar köpsincentiver på plats och så måste man ha bruksincentiver. På köpsincentiver så går det ju på att bilen är alltså gunstig inköp, det vill säga att man har gjort mycket på att få ut moms, så det är ingen moms på bilarna. Och som ni kanske känner till så är ju Norge ett marked med väldigt höga avgifter på bilar, så när man då också tar bort avgifterna på elbilarna så gör det att bilarna är gunstig inköp. Så det blir intressant för en kund att välja en elbil. Det gör att det är en alltså ekonomiskt gott valg att välja en elbil utan att en kunde tör att ta liksom, eller må ta ett ansvar för eller vara rädd för att andrahandsvärdet på bilen vill gå väldigt ned då. Det andra har ju varit också bruksincentiver, så det har varit en väldigt god packe av incentiver som har gjort att det här har varit intressant för kunder. För exempel så visar Transportekonomiska institut har företagit en stor undersökelse. Och de ser att i tillägg till köpsincentiverna så är det nettopp tillgång till bussfiler som har varit det viktigaste.
Så kunder är väldigt upptatt av att kunna spara tid, så när man då kan få tillgång till bussfältet och kunna köra in, spara tid när man kör in till byn, det har varit väldigt viktigt för många. Så det är ett sammansatt perspektiv egentligen, och det, jag tror det allra viktigaste har varit att det har varit en politisk vilja till att få det här till. Alla, på tvärs av alla partier, så har man önskat att få det till. Och grunden är ju inte det att norska politiker är snille eller önskar att ge billiga bilar till kunder som väljer elbilar. Det är ju för att man på lik linje som de svenska politikerna har man förpliktat sig till ett mål om CO2-utsläpp, alltså reduktion av det. Och man har sett att att ta det i transportsektorn har varit det enklaste och den rimligaste måten att göra det på. Mm. Men Norge har politiker som är överens. Mm. Sverige har politiker som är överens. Ändå gjordes den enorma satsning i Norge. Det måste ju varit väldigt dyr, eller hur har det, vet man det, vad det har kostat? Alltså man kan ju se på... alltså där, man kan regna det som en kostnad, eller man kan se att... Hvis man då hade sålt till en annan bil, då, sån i mellomsegment, en typ av golfstörelsebil eller något sånt, så ser man ju att det självklart har kostat något, eller att man har fått, vad man kallar det, de totala intäkterna då från salg av bilar har ju gått ned. Mm. Men man har regnat det på en lite annan måte. Man har sett det att okej, okay, för första gången på många år så har man sett att okej, okay, det kan vi acceptera så länge vi ser att CO2-utsläppen går så mycket ned. För att det är ju också andra typer kostnader relaterat, alltså hälsomässiga kostnader, andra typer kostnader, så man, det är lite avhängigt av hur man regnar på det. Så vi har inte något sån exakt tal, men det, det antal kost, alltså pengar in i statskassan har ju gått ned från bilen, men man har likväl uppnått så många så goda mål med det att man har sett att det är okej. Oslo var ju den första staden som stängde byn, stängde staden för dieselfordon. Det måste ju gett en väldigt skjuts för elbilar. Ja. Ja, och i vart fall så har det gjort att folk är väldigt uppmärksamma när man köper bil. Jag hör ju det stadigt nu att dieselandelen har ju gått ner med 80% nå de sista åren bara. Och folk säger att jag köpte en dieselbil för 5 år sedan, det skulle jag aldrig ha gjort. För det är ju lite sån problematik i förhållande till när du ska sälja bilen i marknaden igen, ikke sant? Så är folk lite osäkra på hur det går. Så jag tror att de allra flesta tänker nog att en noll- eller lavutsläppsbil är liksom framtiden. Mm. 100 000 elbilar i Norge, det skulle motsvara i Sverige om man jämför antalet bilar, ungefär 200 000 elbilar i Sverige. Mm. Har ni sett någon förändring på andrahandsvärdet som är en väldigt viktig sak när man köper bilar? Hur är andrahandsvärdet för elbilar? Ja, är det högt? Nej, det har varit faktiskt ganska bra, och vi ser också att det är väldigt stor andel av... Vi säljer upp tydligvis inte nog bilar i Norge, för man, det är väldigt många som hämtar in bilar också från andra land. Mm. Så det har hållit sig väldigt stabilt och gott. Det har det faktiskt. Mm. Också för de bilarna som nu har en mindre batteripacke, när det nu kommer bilar med större batteripacke, så har det varit lite sån osäkerhet i förhållande till det. Men det har faktiskt inte... Våra förhandlare säger i alla fall att de bilarna går väldigt rast ut igen. Mm. Och vad händer framåt nu? Jag vet, bussfilerna, det var jättepopulärt för elfordonsägarna, men det går ju inte. Kollektivtrafiken kommer ju inte fram, och den ska ju komma fram. Mm. Så där har skett förändringar, eller hur? Ja. Och vad är det mer som är på väg att utvecklas framåt? Ja. Jag menar, regeringen i Norge har just tagit ett långsiktigt mål, har jag hört. Ja, man har ju sagt att man innan 2025 ska man kun sälja, alltså på personbiltransporten ska det kun vara nullutsläppsbilar. Och det är klart att då kan man inte ta bort alla incentivordningar riktigt ända. Man, och tanken var ju aldrig att de skulle vara in i evigheten. De skulle bara vara så länge in till en nullutsläppsbil är konkurrensdyktig på egna hand, på något sätt, eller på, ja, på egna ben. Så det är klart det kommer till att ske, men bara spörsmålet är när. Så vi tror vi kommer till att hålla på incentiven ganska länge. Men nettopp det med bussfilen, för exempel, är ju ingen, alla vet att kollektivtransporten har förrätt, självföljligt, och ska alltid komma fram. Så då har man gjort så att från 7 till 9 på morgonen så må man vara minst 2 i bilen för att kunna köra med elbil då, i kollektivfältet. Så sådana typer av lösningar har man rast liksom ändrat på, som har gjort att det inte har varit något problem. Blev det stora protester? Nej, det blev egentligen lite protester var det självföljligt, men samtidigt när folk ser att bussen inte kommer fram så förstår alla att okej, okay, det är en grund. Och så länge man kan vara 2 i bilen så är det ju helt okej. Okay. Då samkör man och så samordnar man lite. Mm. Vi tar med oss den frågan sen till Karin Svensson Smith, det här med snabba förändringar ut efter marknaden. Mm. Vad kommer att ske nu? Okej, okay, stabil utveckling fram till 2025. Mm. Vad kommer de att revidera reglerna, eller hur kommer de att se till att det finns en stabil
Det är ju något vi jobbar med hela tiden och man det är ju lite avhängigt av. Vi har ett nytt val nu igen i höst, så det är ju väldigt spännande, mycket spänning knyttat till det här, vad som sker, vad politikerna tänker. Det är klart som du ser där och så en kostnad relaterat till det, men så hvis man ser den kostnaden i sammanhang med flera andra perspektiv så ser man att den är verkligen värt det. Så jag tror att vi kommer till att hålla på de flesta incentiver inte vi har som sagt alla dessa nya bilarna på plats och när man i 2025 har faktiskt ett krav om att det kun ska vara nollutsläpp så kommer det nog säkert till att vara både lite moms och kanske lite skatter och avgifter också på elbilar, men inte för ja där på plats. Jättebra. Jo, jag vet att norska politiker de vrider på de här bonusmaluspunkterna varje år så reviderar skattelagstiftningen så att eller punkterna i skattelagstiftningen. De har ju gjort det väldigt mycket dyrare att köra andra bilar självklart. Ja. Så de har ju hävt kostnaden på en malus och så en bonus för. Jättebra. Ja. Om du väntar här uppe på scen och ni får tillfälle att ställa lite frågor sen när vi närmar oss, men då vill jag kalla Dimitrios om du vill komma upp här på scen. Den 1 november i år så kommer du gå in på ditt 40:e år som taxichaufför. Det är respekt. Och du är ordförande i Taxi Stockholm. Sen 7 år tillbaka, ja. Och det är ett av de företag i Sverige som har varit kanske den starkaste pionjären på miljöfordon. Ni har gått igenom eld och svavel, icke-fungerande bilar, icke-fungerande tankning i början, åkare som varit förtvivlade, deras levebröd när det inte fungerade. Ändå har ni lyckats, ni har en majoritet av era bilar i gasbilar, ni satsar på laddhybrider och el. Berätta hur ni tänker. Vi satte upp ett mål 2009 med att sänka fram till år 2015 sänka våra utsläpp, koldioxidutsläpp med 70%, och det överträffade vi. Vi satte upp ett nytt mål. Tack. Vi satte upp ett nytt mål att komma upp till 80%, men de här statistikerna och matematikerna talar om för mig att det nu är en brant uppförsbacke för att nå dit. Det krävs nya sorts fordon och inte de här problem som skapades med halvgrottande, grottfärdiga förare som sa var någonstans tankar vid gas. Varför ska jag stå ett par timmar här? Men vi är fast beslutna att nå det målet, som sagt. Varför? Jag fick en fråga vid något annat tillfälle, seminariet, för att tjäna pengar. För att tjäna pengar. Miljön, att värna om miljön och få med sig kunderna att fatta det, taxikunderna, så ger oss möjlighet till att ta marknadsandelar, och det gjorde vi. Och som sagt, det brända upp för spacken nu. Det handlar om att satsa på nya fordon som då förutom, oavsett om dieselbilarna släpper, drar mindre bränsle, så släpper de ut fortfarande de här skadliga partiklarna, vilket elbilarna inte gör, har vi kommit fram till, och så ska vi satsa på det. När du hör om Oslo som ska ha 100% nollutsläppsbilar 2025, är det någonting du skulle vilja se i storstäderna i Sverige? Politikerna säger att det är målet att få det fossilfritt, och för att få den vanliga bilisterna att satsa på en sån elbil så måste det finnas incitament, så som det gjordes i Norge. Kanske utöka det här supermiljöbilspremien som ges till de som skaffar elbil. Däremot så är trängsel en jättefråga i de flesta tätorter, inte bara i Stockholm eller i Skåne eller i Malmö, Göteborg och de andra städerna. Utan, för våran del, det taxis del som vi anser oss vara en del av den kollektiva trafiken, och det är vi. Vi anser att bara för att inte ha de här problemen med bussfiler och trängsel in i stan, för att underlätta för människor att ta sig fram och tillbaka till jobbet, till skolan, till allt annat, till nöjen, så ska man kunna bygga om städerna på ett annat sätt. Så budskapet som du sa till Karin Svensson Smith och politikerna, befria storstäderna från antalet bilar, för att med hjälp av den kollektiva trafiken i alla dess former se till att
att få människor att få den livskvaliteten och den friheten en transport ger, plus att vi når målet det här med fossilfritt. Så trängselavgifterna i Stockholm och Göteborg, har det varit, det minskade trafiken speciellt i Stockholm en del, men andra åtgärder som minskar antalet bilar i storstan? Jag personligen och vi på Tax Stockholm tror på att den utvecklingen skulle gynna alla. Minska de dödliga partiklarna och öka livskvaliteten. Vi vet ju att storstäder stänger av trafiken för dieselbilarna. Inte minst såg jag vad som hände i Barcelona där forskarna säger att barnen far illa av dessa partiklar. Jag tvivlar inte på rapporterna. Men framtiden är att satsa på den kollektiva trafiken och på bilar som inte släpper ut de här skadliga partiklarna. Och då, vad ser ni? Vad vill ni ha? Nu har du Nissan bredvid dig här. Är Leafen en bra taxibil? Eller vad skulle du behöva för att köpa riktigt bra gas- eller elbilar? Eller någonting annat, vätgas som inte har de här farliga partikelutsläppen till exempel? När vi pratar taxi, både vi och våra konkurrenter överallt i världen, så pratar vi om en relativt rymlig bil, säker bil också. En elbil som då motsvarar förväntningar på en taxiresa så som folk är vana, taxikunder är vana att uppleva. De bilarna finns inte just nu, inte i den omfattningen som vi borde, som borde vara i världen överhuvudtaget. Jag skulle gärna fråga Volvos vd eller Mercedes vd eller någon annan, varför bygger ni inte dessa bilar i den storleken med den krocksäkerheten och andra säkerheten överhuvudtaget? Men jag ska försöka ställa den frågan någon gång. Men de bilarna skulle göra att om Volvo till exempel säger att de vill sälja 1 miljon elbilar till år 2025, så behöver de bara koncentrera sig på 999 000 för att vi köper 1000. Det är bra. 1000 bilar. Ja, men det är bra. Det ligger på bordet här. Jag ska träffa Håkan Samuelsson senare i veckan. Jag ska ställa frågan till honom. Han kommer nog att säga 2019, för då gör de den första elbilen i Kina av lite större variant. Men kommer ni att hinna före? Kommer ni ha en stor bil till 2019 som kan... Ni har en order på 1000 stycken liggande här. Ja, jag syns att du ska ställa spörsmålet till någon annan i tillägg till Volvo och Mercedes. Jag syns det gott kan gå lite bredare ut här. Ja, nej, det vi kommer till att ha det. Vi kommer till att, och vi ser att land som Norge som då går föran och andra land, alltså det är ju också med att påverka alltså bilproducenterna i att producera dessa bilarna, självföljligt. När man ser att det är ett marknad där, så är det också intressant för oss att komma på banan. Så det är klart det kommer både större batteripacker och större bilar. Det kan jag lova. Jättebra. Då ska vi gå vidare. Karin Valdén, E.ON i Mobility. Ställ dig här i mitten så du syns ordentligt. Ni gör ju det här tunga. Ni är en av de största entreprenörerna som bygger ut laddinfrastruktur för elfordon över hela Sverige. Laddgator i Stockholm. Ni bygger även ut gasinfrastruktur. Berätta om hur ni tänker. För det finns kanske 10 000 rena elbilar i Sverige idag. Vi ser oss som en möjliggörare för att skapa goda förutsättningar och vara en av dem som driver omställningen till hållbara transporter. Och för att kunna realisera det så gör vi en massa saker. Vi är en av samarbetspartnerna i det här projektet Great, där vi bygger 70 snabbladdare och knyter ihop korridoren hela vägen från Hamburg upp till Oslo och hela vägen från Malmö upp till Stockholm. Vi bygger laddgator i Stockholm för att skapa goda förutsättningar för taxi till exempel, och för att vi vet att det finns ett stort laddbehov. Att det är många av dem som bor i Stockholm som inte köper elbil, för man vet inte var man ska kunna ladda den. Och vi har också drivit och fortsätter att driva utbyggnaden av biogastankställen i södra Sverige, där vi idag är den största aktören. Så att vi kämpar på, men vi behöver fler bilar. Så är det. Vi idag, de projekt vi driver är inom på elsidan, det är finansierat från antingen från EU eller Klimatklivet. Vi har ett jättestort projekt i Skåne där vi laddar Skåne tillsammans med skånska kommuner, där vi bygger mer parkeringsladdare, så destinationsladdare, så att
Kommer du till en kommun och behöver ladda på torget där, så etablerar vi laddstationer. Och då har vi fått finansiering från Klimatklivet, vilket är väldigt uppskattat. Så där kan du få 3-5 mils laddning medan du går in och köper på ICA Maxi, yeah, eller Coop, eller det finns andra butiker också. Och samtidigt som vi hjälper kommunen att som experter på laddinfrastruktur att etablera en välfungerande laddinfrastruktur i deras kommun och titta på vilken typ av laddning behövs här och i de olika kommundelarna och försöka ta ett helhetsgrepp då. Hur viktigt, du nämnde Great. Ni är ju en av de viktiga näringslivspartnerna i Great och Nissan en annan. Hur viktigt är det att möta i såna här projekt? Det är ett stort projekt. Det handlar om 70 snabbladdade, 3 flytande gastankställen. Vilken roll spelar det för er i den situationen ni är idag? Ja, men inom elbilismen är det fortfarande mycket i hörnan och ägget. Alltså det är fortfarande många som inte känner till allt vi gör. Och att vi försöker ju då att vi på varje placering där vi sätter upp en snabbladdare att kommunicera ut det och gå ut till den regionen så att de vet att nu är de bitarna på plats. Nu är det bilarna som är nästa steg. Så att det är jätteviktigt att sprida budskapet. Och sen har vi tyvärr inga bilar i projektet. Det hade man ju varit önskvärt också. Ja, EU har börjat lära sig. Jag måste fråga, hur många av er har kört elbil upp med en hand? Få, det här var inte så många. Säg att det var ungefär 40%. Hur många har kört gasbil upp med en hand? Lite fler, 50% någonstans. Men det är ju tydligt att det säger folk att det gäller att få folk att testa elbilar för att förstå att det här är en bil som alla andra, men den är tyst. Ja, det är ju körglädjen tror jag att den köper alla. Men sen går man till den egna plånboken. Och är det så som privatpersoner och idag att investera i en elbil, det är få som har möjlighet att göra det. Så därför tycker vi att då får man ju börja med de stora offentliga sektor, de stora flottorna, taxi, där det finns andra typer av förutsättningar. Man kan ställa krav i upphandlingar, många organisationer, inklusive vi på E.ON, har någon slags ledstjärna att vi vill också. Vi vill skapa goda förutsättningar för ett fossilfritt Sverige. 60% av alla bilar som säljs i Sverige säljs till företag och kommuner och så att det är en stor marknad. Ja. Hur mycket dyrare är en elbil än en annan bil? Marina, i Sverige, kan du svenska priser? I Sverige? Oh, nej, jag tror det är i vart fall mer dyrare än i Norge. Ja, Alexandra vet jag. Vad kostar en elbil mellan 250 och 350 000 beroende på storlek? Med bonus. Någonstans där. Det kan gå upp sen till 1,2 miljoner, men det behöver vi inte prata om. Det är få bilar. Allianser, Great Ian Allians. Ni har just berättat, jag tror inte det är hemligt, ett samarbete med ICA. Vad är det för någonting? Ja, men det är precis som E.ON och så många andra företag, att vill de också hjälpa till att driva utvecklingen. Och vill skapa goda förutsättningar för sina kunder. Så att de kunder som kommer till ICA-butiken och som kör elbil, de ska kunna ladda bilen på ett säkert, snabbt och smidigt sätt. Och där man också säkrar att man tar med sig expertisen kring hur laddinfrastrukturen ska byggas upp. Hur den kommer fungera på ett bra sätt över tiden. För att idag finns det mycket stöd för att kunna få investeringen delfinansierat från Klimatklivet eller från annat. Men en stor del av kostnaden är faktiskt driftkostnaden. Det kostar att driva en infrastruktur och ha kundvänliga lösningar som gör att kunden får en positiv upplevelse. Och alla de här bitarna är jätteviktiga för att få driva omställningen. Och där har ICA tagit en jätteviktig roll, vilket vi vill uppmuntra fler företag till att göra. Men det hade ju varit lite roligt om nu ni, och så har vi ICA, och så Great 2-projekten, när det fortsätter, får in lite pengar som stöttar bilar, så köper taxi, kommer och laddar på just det stället som ni sätter upp, och så kanske det är en Nissan när ni kommer med en bra taxibil. Att man kan tänka sig de här allianserna vidgas framöver. Ja, och OKQ8 är en annan jätteviktig partner i det här projektet. Många av de snabbladdarna som vi sätter upp inom Great-projektet gör vi i samarbete med OKQ8 som upplåter mark och som gör det enkelt för oss infrastrukturbyggare. Dimitrios? Jag ska bara säga en sak. Vi väntar inte på Messias för att satsa på det här. Vi tar de bilarna som produceras redan nu.
Jag sa att det finns en anledning till att jag har en slips på mig idag. Det är omodernt, säger de som kan. Men det här är taxiuniformen. Jag kör en liten elbil, en taxibil. Och det kommer att bli 50 sådana i Taxi Stockholm. Så vi ser framåt och vi använder oss av de medel vi kan få nu. Så jag går inte in på vilken modell det är. Vi har använt Nissan och jag är säker på att Nissan kommer ha sina framgångar. De har sålt väldigt många sådana bilar till andra städer i London. Mm. Så vi satsar på det som finns redan nu. Mm. Vi väntar inte på Håkan Samuelsson eller någon annan att göra, utan vi satsar på det och vi kommer att satsa stenhårt. 50 sådana bilar kommer att köra skolbarn till hösten i Stockholm. Jättebra, och det är ett annat bilmärke som jag tror kommer från land i söder. Men ni har ju tid efter det här seminariet att prata lite med varandra. Absolut. 50 andra bilar, så jämför ni vilket som var bäst. Nu tänkte jag bjuda upp Karin Svensson Smith, som är inflytelserik ordförande i det inflytelserika trafikutskottet. Och jag har lovat att prata do's and don'ts. Vad ska man göra, vad ska man inte göra? Jag har massa do's här, jag har någon don't. Innan Karin börjar, är det några saker man absolut ska akta sig för att göra, någon don't? Och vad finns det, vad är det viktigaste do? Vad är det man ska göra? Kortsiktighet har jag som don't. Ställ inte de goda alternativen mot varandra. Det tycker vi ofta görs i debatten. Vi som har både biogasen och el. Utan man jämför dem, bägge bränslena. Och som fortfarande idag har en väldigt liten del av kakan. Mm. Så att det är viktigt att alltid ställa de goda alternativen mot det fossila. Mm. Jag skulle säga samma sak. Alltså, ta just nu det som finns till hand. Uteslut inte något. Är det HVO-oljorna som ger mindre partiklar, mindre utsläpp? Det också. Och inte ställa det mot elbilar, till exempel. Men elbilar, vätgasbilar, gasbilar, vad som helst. Som inte utesluter denna efter denna mot det andra. Så. Marina? Ja, jag är helt enig i det. Och så är det som du sa, det allra viktigaste som vi har sett i alla fall från Norge är långsiktighet. Alltså ha långsiktiga rammevillkor så kunder vet vad man kan satsa på och varför man ska gå den vägen. Mm. Det tror jag är väldigt viktigt. Då lämnar jag över med en. Jag skrev do's här och don't där och så har jag bussfiler i mitten. Det är varken mitt fält. Man kan ju inte stoppa kollektivtrafiken. Det vill vi inte göra i Sverige. Det skulle nog vara rätt oväntat om jag tyckte det. Ja. Mm. Men det incitamentet för användarna är väldigt viktiga. Vad finns det för andra incitament? Vad kan man mer hitta på? Jag vill börja med att kommentera. Hörs jag så här? Ja. Jag tyckte några av era råd var bra, andra gillar jag inte. Sverige är ett avlångt land och ska vi få människor, privatpersoner att köpa bilar så måste man veta att de fungerar mer än sin egen kommun. Vi kan inte heller ha en strategi som bygger på att lanthandeln ska ha 7 sorters drivmedel. Det är fullständigt naivt. Så man måste liksom veta några drivlinor man tror på längre sikt. Sen ska man veta också då att alla de här behövs. Därför att nu är det väldigt mycket med bränslebyte och HVO. Men tittar man på de krav EU ställer, den trängsel som kommer att finnas kring alla schyssta biodrivmedel, de ska räcka till allt inom alla sektorer, så kommer både el, gas och bränslebytet behövas. Ingen av de tre kan vi vara utan, för att det kommer inte räcka energimässigt. Men då ska vi vara klara över det. Så att det tror jag är viktigt. Men inte säga att vi satsar på allt. För det finns ingenting värre än om man luras till att investera i någonting som sen visar vara en återvändsgränd. Då har vi en tappad tro på någonting. Och klimatpolitiken fungerar bara om vi kan ha ett sätt där vi får människor delaktiga. Känna att de är med. Känna att de gör rätt. Och då kan man inte säga till dem plötsligt, ja, nu ska ni köpa etanolbilar, sen ska ni köpa biogasbilar. För många familjer en bil är en ganska stor investering och då får man tänka, orkar vi hålla rakt ut? Och man kan inte göra så att kollektivtrafiken jag har, nu bygger vi upp en infrastruktur för gas och sen köps det in RME. Man måste tänka efter innan och sen ha långsiktighet. Men det är väldigt viktigt att man gör någonting. Jag tycker att om man tittar på bilförsäljningen i Sverige så ger den underbetyg till oss i politiken därför att folk litar inte på förändringen.
Det är väl vad man kan avläsa av försäljningssiffrorna jämfört med Norge. Bara två förtydligande. Bränslebytet, det är förslaget om reduktionsplikt som kommer att gälla från 1 januari nästa år. Då tvingas leverantörerna in med större och större mängder alternativa bränslen, lågemissionsbränslen. Ja. Och RME är ett rapsbaserat bränsle. För alla är kanske inte så inne i de här frågorna. Så jag tar på mig rollen av att... Men hur ska ni skapa tydlighet då? Hur ska ni skapa den här... Yes, det här går att lita på. Ja, alltså jag har inga riktigt färdiga svar. Men jag har några idéer som jag vill testa eftersom jag nu har en väldigt intresserade människor runt omkring mig. Så här. Lova att ni inte berättar om det här, för det är sånt som inte kommer ut utanför. Det är klart att man ska... Men vi vill ju mer än en sak i staden. Vi vill bli av med fossila bränslen. Vi vill ha mer yta så att människor kan cykla. Vi kan få plats mer och bygga mer grönt. Och då tror jag att man ska satsa på typ taxi- och bilpooler. Alltså där man delar bilanvändandet. Kan man hitta ett sätt där man liksom gynnar omställningen där vi vet att bilarna används mycket istället för att stå parkerade 97% av tiden, så har vi vunnit två saker. Till exempel skulle kommuner istället för att bygga upp egna bilflottor anlita bilpooler. Man kanske skulle ha ett kollektivtrafiksystem som går mer som mobility as a service, där man knyter taxi till buss, tåg eller annan kollektivtrafik för att hitta kombinationer. Och då tror jag att det blir större incitament att köpa rätt bilar hos de grupper där bilen gör väldigt stor nytta, där den rullar stor del av dygnet. Och det är bilpooler och taxi. Sen tror jag att man bonusmålet är ju bara en start. Miljözoner är min erfarenhet internationellt ett väldigt effektivt styrmedel om man utformar det rätt. Väldigt få människor vill köpa en ny bil där man vet att man kan inte angöra de centrala delarna av städerna. När vi var i Nederländerna med trafikutskottet så vi behöver inte göra något mer än miljözon i Rotterdam. Alla förstår det budskapet. Ingen köper en bil som man inte kan ha inne i miljözonen. Och ni har ett förslag, eller det ligger ett politiskt förslag på miljözoner någonstans nu i regeringen med där man faktiskt inte kan köra med något annat än nollemissionsbilar i zon. Det är Transportstyrelsens förslag. I trafikutskottet så hade vi mycket stor diskussion om det här. Vi tog in och lyssnade på många olika parter, bland annat klimatkommunerna. Och sen beslutade vi i total enighet i trafikutskottet att vi vill ha nära nollemissioner. Inte noll, utan nära noll. Och det ska vara baserat på emissioner, inget annat. Och det ska vara teknikneutralt. För alltså, miljözoner är ett sätt att tala om för människor att vi måste värna luften så att föräldrar med gott samvete ska kunna låta barnen växa upp i stan. Och då är det emissioner som ska gälla. Och då är det biogas och el är vad jag förstår de enda som klarar de emissionerna. Men det vore väldigt, väldigt fel att säga till Taxi Stockholm, till alla de som har bytt ut sopmaskiner som köper gas eller bussar som köper gas och säger ni får inte angöra de centrala delarna av stan. Då blir det väldigt många besvikna människor som har trott att man har gjort någonting för att vara med i klimatpolitiken och göra nytta som man plötsligt stänger dörren för. Den sortens klimatpolitik kan man inte ha. Bilpooler och taxi nämnde du. Vad kommer att hända? Parkeringsplatser för bilpooler, det rår ju inte ni över utan det är en stadens fråga väldigt ofta, eller? Ja, men det är lagstiftarna rör till det så tillvida att de städer som idag har försökt reservera p-platser för bara bilpooler får inte lov att göra det. Den lagen går ju att ändra. Och det är, kan man säga, under beredning i regeringskansliet. Likaså FFF-utredningens förslag på parkeringsskatt. Alltså kommunerna kan ju beskatta sin egen mark, men i Storbritannien så får de också beskatta arbetsplatsmark. Man vet att har man gratis parkering så är man ganska immun för goda kollektivtrafikerbjudanden. Då kanske man får en större andel människor som har kollektivtrafik som sin bas och sen har man taxi och bilpool som komplement istället för tvärtom. Ja, det är ungefär som kallhyra i lägenheten där du inte betalar för strömmen, då slösar du mycket. Okej, det är många förslag på gång. Bonusmalus, att göra det dyrare att köpa smutsiga bilar, gör det billigare att köpa rena. Det är på gång, kommer nästa år, 1 juli om allt går som det ska. Reduktionsplikten eller bränslebytet går igenom 1 januari. Förmånsvärde tittar man över för fordon som styr lite som bonusmalus på samma håll. Ni tittar på miljözoner.
Moms på bilpooler har man pratat om, att gynna bilpooler på olika sätt, men i alla fall parkering sa du här. Så det känns ju som det är flera saker på gång. Fast det saknas en väldigt viktig pusselbit. För att om det här ska fungera så måste hela kedjan fungera av drivlina, bil och det som är däremellan. Alltså E.ON och alla andra nu som jobbar för att få upp den här infrastrukturen, det är liksom inte någon systematisk plan, det är inte någon särskilt genomtänkt ordning, utan det är de kommuner som söker pengar från Klimatklivet för att sätta upp snabbladdare, ja det är väl bra. Men den som är bilägare vill ju veta, funkar det här på andra ställen? Och hur ska infrastrukturen se ut för elbussar? Det kanske något man kan tänka igenom ihop med elbilarna, och likadant på biogassidan. Ska vi ha ett samhälle där resurserna cirkulerar, så ska man ju ta tillvara på allt som kan bli gas. Och då måste man också ha en infrastruktur som räcker i hela landet. Det här tror jag är väldigt, väldigt viktigt. Och det duger inte att Energimyndigheten bara ska samordna det som redan sker, utan det måste till en långsiktig strategi. Det är ju det ni har haft i Norge. Ni har haft en långsiktig strategi som ni sen har varit beredda att förändra när ni märker att det inte fungerar. Vi behöver det också. Det är liksom lite för laid back. Att man hoppas på att, jag menar, er och ni gör ju nytta. Det är inte så, men det måste ju finnas liksom någon plan för hela Sverige. Men hur får ni till det? För att nu har ju Sveriges regering och riksdagen har tagit ett beslut att vi ska ha 70% CO2-reduktion i transportsektorn. Det är ju långsiktigt, det är 2030, det är ett beslut. Det går i och för sig kanske ändra på en annan regering, men alla är i princip är överens om det övergripande. Så att då finns för långsiktigheten där. Och det räcker inte, för att det här är ett mål. Men sen liksom för att det ska bli så att man verkligen minskar CO2, så är det ett antal saker som måste till längs vägen. Några är på plats. Bränslebytet kan ge mycket, men det kommer som sagt behövas både gas och el också. Det kommer absolut inte att räcka med HVO. Och då behöver man ha den här strategiska planen där det som är restprodukter kan bli gas, där el finns på rätt ställen. För att de flesta, vad jag förstår, i Norge laddar ju hemma över natten eller på arbetsplatsen under dagen. Och det är det där flaskhalsarna finns, snarare än att det står en laddstolpe någonstans. Nu får ni gärna ställa frågor också här, för att nu har jag vänt ryggen åt er alldeles för länge. Det händer ju lite från biltillverkarna. Nissan, ni kom med en ny bil till hösten, ny Leaf. Jag var just och tittade på Audis A4 gasbil, nyproducerad gasbil, inte efterkonverterad, så kommer på marknaden i höst. Volkswagen har någon på gång, Ford. Det händer saker, men vi måste få den här utvecklingen. Fortfarande är det 1,5% av alla bilar som är el och gas. Det är fortfarande så lite. Så har ni idéer eller frågor, så får ni jättegärna komma med dem. Börja med dig. Ska vi se om det kommer en mikrofon, för då kommer du med. Ja, men annars kommer du inte med i tv-inspelningen. Kan vi prata lite grann om självkörande bilar? Det skulle vi kunna göra, men med några få minuter kvar så är det nästan ett seminarium i sig. Är det någon som... Men det är ju nästan bara det handlar om, för att om 5 år så har vi ju varken det ena eller det andra, utan vi har ju bara elbilar som är självkörande. Tekniken är ju från 1962. Ja, det är faktiskt så. Autopilot för fartyg och flygplan kom på 20-talet. Men vi måste ta det på en annan. Om inte någon vill komma med en kort kommentar kring det. Jag tror inte det går så snabbt, men vi ska inte öppna den diskussionen utöver det. Men det är en spännande utveckling. Inte riktigt så snabbt som du tror jag det går, men det är vi på väg åt det hållet. Ingen vill... Nej, det finns särskilda seminarier för det. Ja, det gör det. Vad hade du för fråga? Jo, när jag tankar en bensinbil så betalar jag den med Visakorten och sånt där, eller andra kort. Oavsett vad jag är, vilken mack jag åker till. Så borde vi ha även när vi köper publik el. Idag så måste jag ha ett gäng olika kort, och det är fullständigt oacceptabelt om vi ska ha någon form av utveckling. Så där behöver vi lite politiska styrmedel, tror jag. Ja, eller varför inte branschen löst det här, Karin? Ja, jag kan ju bara tala för hur vi själva gör. På alla våra laddstationer kan man betala med kreditkort. Men det är upp till varje infrastrukturbyggare att se till
att välja vilket betalmedel de använder. Men vi på E.ON, vi försöker göra det så enkelt som möjligt för kunden. Och därför kan man betala med kreditkort på våra stationer i alla fall. Men jag åkte med en av dina åkare från Taxi Stockholm på vägen hit. Han hade fordonsgaskort, kom hit till gastankstället på Gotland där det står fordonsgas, sväng höger här. Och så gick det inte att tanka med kortet, för det är ett annat system. Hur svårt kan det vara? Är det inte någonting som kan inte, det, vi har väntat 15 år på gas att det ska lösa. Ska inte det funka? Kan inte ni lösa det lätt med även med konkurrenterna? Ja, nej, alltså vi öppnar ju upp eftersom hos oss är alla välkomna. Så att det, men det är som sagt upp till varje infrastrukturbyggare. Hur funkar det i Norge? Hur går det att ladda i Norge? Nej, i Norge var det samma problematik i starten. För de olika aktörerna vill ju ha sitt eget system för att sörja för att kunderna kom dit. Men så har man skönt att sånt funkar inte. Man må rätt och slett bara dela på det här. Och så må man samordna det och få ett system. Mm. Så då har man ett kreditkort? Eller ja, du kan ringa in och betala per telefon eller du kan bruka kreditkort. Men så har man också sådana egna kort som man. Men det går att bruka på flera olika. Ja, men mycket bra poäng. Det är användarvänligt. Vi måste få det att fungera. Där har branschen en del att lära att samverka med varandra. Ni kan nog inte lagstifta om det. Det tror jag inte är bra. Dimitrios. Tillverkarna eller leverantörerna kan hjälpa då elbilsköpare framtida och taxi. Numera så finns det något som heter app. Det fanns inte på min tid när jag var liten. Det är tur att han berättade för dig. Man betalar med appar, man betalar parkeringar, så borde det finnas istället för att ha en massa kort i plånboken och sådär. Så finns det appar, så är det upp till branschen om de vill underlätta för att sälja sin el eller sina bilar. Vad säger du, Karin? Går du att använda app när man kör? När jag parkerar i Göteborg använder jag app nu. Det är en revolution. Ja, nej, du behöver inte dra ditt kort utan du kan ha det liggande i din app. Precis. Ja. Bra. Tyckte jag såg någon som räckte upp en hand där borta. Det låter som ni är så himla överens. Här har vi bilföretagen, en stor användare, här har vi infrastrukturen, här har vi politiken. Att det inte går fortare, eller måste det gå lite? Jag vet inte. Alltså det, jag tycker vi har hållit på. Jag köpte min första gasbil 98. Har vi inte, borde vi inte ha lärt oss? Jo, men vi har, uppenbart har man inte lärt sig att hela kedjan måste fungera. Det räcker inte med fantastiska bränslet eller fantastiska bilen om de inte matchar med varandra. Utan det måste hänga ihop och det måste vara det i hela landet för att folk ska ha förtroende för det. Och det har vi ju inte. Och det är på något sätt, jag tycker politiken har haft en lång period där man har förväntat sig på att marknaden löser alla problem. Nu är det ju glädjande att vi har lett överens om målet. Den här lagen om reduktionsplikt, den är vi också överens om. Och nu gäller det att ta fler sådana steg så att vi lägger grunden för en nationell strategi. Om Sverige ska bli världens första fossilfria välfärdsland så måste man ha mer gemensamma byggstenar. Inte bara ge sina myndigheter i uppdrag och samordna det som redan sker. Man har faktiskt ett ansvar. När Sverige elektrifierades, när vi byggde ut järnvägen, så var det liksom nationella beslut. Reformer som alla tjänade på, både privata, samhället och enskilda. Vad säger ni andra? Vad är det som fattas nu för vi ska landa i det här och få det accelerera? Ni har 20 sekunder max. Ja. Vem som helst kan börja, det är fruktansvärt när man ställer det så. Någon annan? Vad är det som fattas, Dimitrios? Det som fattas är den enorma konkurrensen bland elbilstillverkare om så vill. Plus allt detta som Karin har sagt. En vilja hos konsumenterna också att pröva. Och när det gäller taxi så kan jag säga så här att vi har en elbil här. Är det någon som vill pröva så är det bara via Twitter eller annat. Kontakta mig så kör jag gratis. Kontakta klockan 5 när med vi slutar elbil. Här. Elbil. Men större konkurrens, bättre politisk styrning. Där marknaden löser inte alla. Och har ni inte åkt elbil innan det här seminariet, ta nu chansen att åka med Dimitrios. Han kan köra, han har kört i 40 år. Och har säkert inte hänt särskilt mycket. Så att han är trygg. Marina, vad fattas i Sverige? Du ser oss från andra land. Ja, från andra jag syns gräns. Att man kanske diskuterar lite för mycket här i Sverige. Man har bara törre att ta ett val. Ja. Alltså... Man må bare satse på det som er nullutslipp, og politikerne må ikke gå i samme feil som norske politikere gjorde. Man gikk på nullutslipp, men så åpnet man opp for lavutslipp, og såkalt lavutslipp er ikke lavutslipp.
Då får du inte dessa miljözoner i byn som du önskar. Och ja, Sverige är ett långstrakt land. Men alltså, Norge är ett ända mer långstrakt land. Och elbilar fungerar i Norge, så det vill också fungera i Sverige. Men vi kan inte vara utan gasen. Nej, ja, det är grejt. Mångfald men, har vi men sagt. Men gör en viss forskel på ren nullutsläpp och lavutsläpp. Alltså gör en markant forskel så att kunder kan välja nullutsläpp. Ja. Har du... Men alla de förslagen som ligger nu, se till att realisera dem så fort som möjligt. Och funkar det inte, följ upp och ändra och gör rätt. Så att vi inte bara väntar på bättre tider. Tack så mycket. Great-projektet handlar om precis det här. Det handlar om att få med de radikala från Norge som sätter press på oss och får med sig danskarna som just nu tvekar och får med sig tyskarna som har en väldigt stor industri. Få med näringslivet i form av Nissan, E.ON, fordonsgas. Ha med alla kommunerna och regionerna från Akershus hela vägen ner till Hamburg. Det är vägen framåt. Det offentliga och det privata tillsammans. Och så får det bara hända. Nu har jag dragit över en halv minut. Ursäkta.